Där har vi dem iväg allihopa och det är en bra Jonathan Magnusson som är bäst med starten. Där har vi Johansson som hänger på det på andra platsen. Sen har vi väl Blomström på tredje platsen som just nu. Jag tycker att vi kör en utmanare på fjärde. Ja, det är tajt som det ska vara så att säga. Hela vägen fortfarande då i ledningen Magnusson. Men han är jagad där ute på andra platsen. Ah, oh, det är så nästan utmanande. Vilken konstigt attackastare, men riktigt fint där. Jonathan Magnusson fortfarande i ledningen då före Fredrik Johansson som jagar på. Du får visa att han är där hela tiden. Två stycken bilar. Och fortfarande Henrik Andersson på en femte plats. Jonathan Magnusson och... Och Fredrik Johansson är uppe och nosar hela tiden på bagageluckan och vill visa att han är där och vill ta sig förbi. Ja, han håller tätt fortfarande, Jonathan Magnusson 0-0, hon ska väl kanske vara smart och sticka in i alternativspåret. Och det gör han där, ja, Jonathan Magnusson sticker in och passar Fredrik Johansson på att ta överledningen och bromsar så det står härliga till. För att ta överledningen så ser man kan få så pass mycket lucka så han kan lyckas hålla i den. Men Jonathan Magnusson, han har inte glömt bort det här att han kan vinna det här riten. Vi ser vad han kan hitta på. Han laddar på Fredrik Johansson i ledningen. Utökar kanske inte tillräckligt mycket. Ja, vi ska se vad som händer. Han sticker in i alternativspåret där i alla fall. Och trampar ner och så bromsar så kommer även Jonathan Magnusson kommer på sidan. Ta sig förbi upp i ledningen och gör han där. Ska se om han kan få till en bra kurva där också så han inte flyter ut. Nej då, han fixar nog det här. Nu har jämstidigt på den. Stopp i räcket för Fredrik Johansson. Han tar sig där och går in på en andra plats i alla fall. Ja, det är det. Jonas Boksland är på fredagsplatsen. Det är stolt över Timo Johan Dahl och så har vi stolt över Henrik Andersson.